Tjena allihopa, det här är Polkan 20 och den borde jag nästan göra också, den är i början av varje video typ. Men välkomna till en liten vlogg som jag inte har gjort på tag. Inte för att jag gör en vlogg så ofta, men jag tänkte bara säga jag vill be om ursäkt för att det inte har kommit upp så mycket videos på tag nu. Och det beror på att jag har haft väldigt mycket annat att göra. Jag har läst fysik som jag blev klar med här om veckan när jag fixade det. Jag fick se, så det är ändå helt okej. Det gick mycket bättre än vad jag trodde. Jag var skitnervös inför den här muntliga examinationen jag hade. Men det är faktiskt bra. Så nu håller jag på med kemi. Och jag läser den på 6 veckor. Vilket innebär att jag har väldigt mycket att göra. Det innebär precis, jag använder den här boken som är typ flera hundra sidor. Men alltså det är så högt tempo i den, så att även om det är 75% som inte är riktigt heltid, så har jag, det är ungefär som med matten när jag läste den, att jag har ungefär kanske ett par veckor på mig per kapitel. Eller att hinna igenom flera kapitel i boken och göra inlämningsuppgifter och allt sånt där. Så att det är väldigt mycket man ska hinna med på så kort tid. De flesta som tänker när de hör att man säger att ja, jag ska läsa kemi nu, tänker kanske att det inte är så mycket. Men om man lägger på de här inlämningsuppgifterna till alla de där sidorna som man ska läsa i den här boken, så blir det faktiskt väldigt mycket man ska göra. Så att jag har väldigt svårt att få loss tid till att till att spela in YouTube-videos och sånt som jag gärna vill göra. Men å andra sidan så hade jag väl kunnat prioritera det mer också. Men det är ändå liksom för att jag ska kunna söka in till ett program sen som jag vill komma in på. Så att jag känner ändå att det är viktigt att satsa på. Så just nu så är det faktiskt viktigare, hur tråkigt det än låter. Men det tar så pass mycket tid. Man måste sätta sig in i det och lägga mycket tid på det. För att det, ja, man måste lägga mycket tid på det helt enkelt. För att det ska kunna bli något av det, så att säga. Det känns så i alla fall. Så det är därför jag inte har lagt upp så mycket den senaste tiden. Jag ursäktar verkligen för det. Men jag känner att det här är viktigare att prioritera just nu. Och dessutom så är det svårt att få loss tid till det. Så att tanken är väl att jag ska kunna komma igång och spela in videos sen. Förhoppningsvis så kan jag få loss tid så här någon gång in emellan så liksom. Men det är, man ska försöka hinna med liksom ha ett ansenligt, eller vad säger man, ansenligt, men anständigt liv utanför pluggandet också. Så då blir det svårt att få in liksom YouTube-videos också. För det som har unsubscribat för att det inte kommer upp några videos, I don't blame you. För jag förväntar er att, eller jag förväntar er, men jag kan förstå att ni förväntar er att det ska komma upp videos, och sen när ni inte gör det så tänker ni kanske bara, varför ska jag hålla på och prenumerera på Polkan 20 som knappt lägger upp någonting? Men det finns en anledning till det, att jag inte lägger upp så mycket just nu, så jag hoppas verkligen att ni förstår varför det inte kommer upp så mycket just nu. Det var ju Valborg ganska nyligen också, så jag hoppas att alla hade en trevlig Valborg. Jag kan inte prata just nu. Trevlig Valborg. Och att alla ni ungdomar där ute tog det lugnt med drickandet och inte låg och kalvade i någon häck eller buske någonstans. Utan att det blev en trevlig, och att ni hade det trevligt helt enkelt. Och eftersom jag började läsa kemi nu, kom in på det här igen. Men eftersom jag läste kemi, jag började, idag är det den 9 maj, jag började för ungefär en till två veckor sedan. Så kände jag att jag inte hade riktigt tid att gå på retrospelsmässan, i och med att jag har ett väldigt tajt tidsschema som jag måste hålla. Det är liksom en till två veckor där jag har på mig att läsa igenom 3-4 kapitel och sen göra 2 laborationer i princip på varje kapitel och ett uppdrag som ska in också med massa uppgifter som jag ska lösa. Så då känner jag att jag har väldigt svårt att gå utanför det schemat, även om jag förvisso har tagit typ någon dag där jag typ inte kanske har gjort
Eller det har egentligen inte varit någon dag där jag typ inte pluggat egentligen. Jag sitter i princip varje dag med det. Hur typ tråkigt det än låter och hur mycket no-lifer jag än verkar så känner jag ändå att det är nödvändigt. Vad var det mer jag tänkte på? Jo, men jag hoppades att alla ni som hade, alla ni som var på Retrospelsmässan hade det trevligt. Jag tyckte det var väldigt tråkigt att jag inte kunde gå dit. Jag tyckte det hade varit jättekul att gå dit, men jag kände att jag var tyvärr tvungen att prioritera kemipluggandet. För jag är sån, om jag gör någonting så känner jag att det är antingen allt eller inget. Antingen så går jag in för det helhjärtat, eller så liksom blir det ingenting av det. Då går jag hellre in för det och verkligen satsar på det, eftersom det ändå handlar om min framtid. Planen är väl ändå att jag ska kunna komma igång med video snart, och i alla fall kanske någon gång i veckan. Har jag i och för sig lovat förut, känns det som, men det är väl det att man mellan de här, när kurserna är slut, så vill jag ju sätta igång med det så fort som möjligt. Och när jag läste kemin, eller när jag skulle börja med fysiken, så blev det att jag hade väldigt långt innan det började igen liksom. För då satte jag väl inte något så här direkt startdatum, för det kan man välja. Men tydligen så när jag skulle börja läsa, jag sökte den över helgen, och så valde jag att börja på en onsdag. Och då är de så stelbenta så att jag tydligen inte kan börja förrän en måndag. Så då fick de flytta så här kursstarten till måndag, så att jag liksom hade redan börjat läsa egentligen, utan att jag hade liksom visste det själv. Det låter jättekonstigt, men de är så stelbenta här, så att man måste antingen börja på, man måste börja på måndag, då de har introduktion till sådana här nya elever som jag inte behöver gå på, som tur är, i och med att jag har läst flera kurser där innan. Så det är ju bra det i alla fall, men jag tycker som sagt det är lite stelbent när de ändå säger att man kan börja läsa kurser när man vill där. Men jag är igång med kemin nu i alla fall, och planen är så att jag ska försöka lägga upp någonting snart. Det kan hända att det kommer bli mer vlogs och sånt. Jag hoppas att ni inte har allt för mycket emot det, för vad jag har förstått så har vissa gillar mer mina IRL-videos, känns det som, än spelvideos. Det är bara vad jag har en uppfattning om. Och vissa tycker om både och. Det är lite så här vad man har humör för, helt enkelt. Jag ska inte göra den här videon allt för långrandig, utan jag ville bara säga att jag lever och att jag planerar att komma igång med videos snart igen. Hoppas jag verkligen att jag kan få loss tid till att sitta med det igen. Det är bara det att jag känner att jag måste prioritera det här. Så med det sagt så ska jag inte bli allt för långrandig, utan jag hoppas att ni alla får en trevlig helg, och att ni har det så bra. Så ses vi i nästa video som kommer upp, eller någon annan Let's Play-video, vlogg eller vad det nu kan tänkas bli. Vad har humör för? Så får ni ha det så gött. Hej då!